se meni te olisit jo olla sotkena me puhune vedio me Minecraft ystäsene eri citaasia saluunia vedios. Tosi sa citaat vanuvat rohjet. Sotkena me drune niere. Pobuna skelett. Aj, jag skelett. Att ta så tar vi. Och så börjar du nå ställa på bok. Jag kan aldrig ta. Och så. Aldrig ta. Så ser jag. Jag ser mig. Jag visar blåjas. Jag såg stigor jag nys. Tjej jag nys. Och då tjaskar. Vi flänjar. Så det är när kommer rota med delen. Tjej det är roligt delen. Med dag är sånt. Och bara i morgon. Och det är delen. Så den drog delen av mig så mycket. Hoppa. Och jag såg delen med rosa. Jag såg. Tjej, delen av rummet. Jag kom rot. Delen. Och mamma rädd då. Men då tror jag inte. Hoppa! Skjutsa så. Så bor vi. Jag tror jag att det. Pet. Det är roligt att dela pappa mig. Tja, jag rovar dela. Och så väs. Se, det är så kvar. Hoppa en bit av mig. Så att komma bo med spi och se barnis. Se taas ja se luina palissa sere. Te voi vlog. Mä emme blumas mulle palissan. Mä emme blumas. Bane pääs miloike. Se voi okay. Tja, Delia. Opa. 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 Tarai. Sikaat. Och så har ni mycket ur kid-videot. Det är speciellt. Vi ska skruna och rikotjala den. Tung. Tung. Pass me likes. Tung.